Välkommen tillbaka, jag ska gå igenom en av de favorit, ett av de favoritavsnitt som finns i matematik. 1 alltså det är ironiskt. index. Det är många elever som tycker att den här är bökigt, men jag ska börja med att säga att index är ett, en tillämpning på förändringsfaktor, så om du, du har lärt dig om förändringsfaktor, du ska använda den principen för att räkna eh, index. Okay. I din bok så finns den här, det finns också en till som ingår i indextal. Men jag ska gå igenom indextal. Indextal är att, den som är viktigt att du ska veta förresten, är att du ska titta på eh, basåret. Så 2000 är ju basåret och basåret är hela tiden hundra. alltså hundra procent. det är vår procent. Så det betyder att alla år här 2006, 8, 9 och de är antingen då eller nu. Men eh, 2007 är vår basår, alltså vår riktig, riktig då om man säger så. Så om jag skulle dividera 2200 med eh, basåret 2500 så om jag dividerar den så får jag eh, 2200 dividerat med 2500 eller 22 dividerat med 25 så får jag 0,88 alltså 0,88 och i procenten här är egentligen 88 Men index indextal skriver vi det utan procenttecken, så skriver vi bara 88 där. Den här är 100 egentligen men vi skriver inte procenttecken. Och det nästa, 2008, så skriver vi 2760 Dividerar med 2500. Så får vi 1,104 Så om vi dividerar den här med 2500 så får vi 1,104 eller 110 okay? så skriver man inte med decimaler. Man skriver är man i heltal. Så den här är 110, vad betyder den? Om jag skulle jämföra priset eller hyra 2007 med 2006 då är det bara 12% lägre då jämfört med 2007. Men om jag skulle titta på 2007 och 2008 då är det 10% högre i 2008 eh, jämfört med 2007. Okej, okay, ska vi titta igen 2009 då så har vi eh, om Vi dividerar den här med 2500 så får vi 32 dividerar med 25 så har vi 1,28 1,28 den som vi får då är det 128 procent egentligen procent som jag har sagt. då skriver jag bara 128 där och vi gör likadant med den 4000 då d 25. 40 d 25 så får jag 1,6 Så Varför blev det 160 där? Så om jag skulle ändra den eh, att min min basår är inte 2007 så om jag skulle kopiera den här då Så Jag ändrar den så att det blir Till exempel jag ska använda 2009 som min eh, basår istället. Så, så, den här blir min 100. Så jag dividerar allt den här med 3200 Alla dessa Så har jag 22 dividerat med 32 så får jag 0,6875 så det är ju 69. Närmare 69 i alla fall än 68. Så är det 69. Om jag skulle dividera 25 med 32 så är det 78. Om jag är 2760 eller 276 Dividera med 320 så är det 86 och sen 4000 då eller 40 Dividera med, med 32 1,25 125 Så ser du att indexen, indextalet ändrar, det beror på vad är din eh, basåret? Okej, okay. så om jag skulle titta här nu då från 2009 till 2010. Det är ju 25% dyrare då. Skulle kunna det titta på den här om det är sant. Så om vi tar 128 Dividerar med eh, 160 Nej, förlåt. 160 dividerat med 128 Alltså det här är vårt då och det är vårt nu. Så ser du också att det är 1,25 Alltså 25 dyrare då. Så egentligen det är samma förändringen varje år. Men de ser annorlunda ut bara. Så om du, som du ser här, det var 12 där var skillnaden. Om jag skulle göra den här eh, 78 dividerat med 69 så får jag också Nej, förlåt. Eh, 69 Dividera Nej 78 dividera med 69 Så får jag egentligen 13 inte 12 eh, det är någonting att göra med varför vi har därför att vi har eh, vad heter det? avrundat talen då men om man skulle inte, inte avrunda det är det fortfarande ett 12 emellan. Okej. Okay? Och sen när man har gjort indextalet så kan man eh, kan man svara på frågorna så här är det indextal nu då. Här är basåret. Därför att basåret är 100%. Det kan vi se direkt där. Och sen vi har dessa indextal. Så om vi skulle titta om du går till din sida 96 i din bok så finns fyra frågor för den här eh, tabellen då. Första är vilket är vilket år är basår? Då har jag redan svarat 2007. Så om jag skulle svara den, det är 2007. B. Med hur många procent steg priset från 2007 till 2009? Så från 2007 till 2009. Det har stigit 35 C. Vad kostar varan år 2009 om den kostade 5000 500 kronor år 2007. Det betyder att den har ökat 35 så vi har 500 multiplicerat med 1,35 alltså den har ökat 35 Så har vi 500 multiplicerat med 1,35. 675 kronor ska det vara. Okej, okay, det här är en nya pris. Så det är gammal pris, 500. Det här är nytt pris som är 675. Därför den har ökat 35%. Och sen det. med hur många procent steg priset från 2009 till 2010? Nu pratar vi om den här. Det här är då. Och det här är nu. Så Om vi skulle ta 143 Det här är nu. Dividera med 135. Så får vi förändringsfaktor mellan dessa 135 Så får vi 1,06 1,06 Det var förändringsfaktor, det betyder från 100 till 106 Så Det var här den har ökat med 6 Okay. Ett exempel till. Aha, varför blev det så? Ett exempel till som finns i din bok sidan 97. 2055 är det där. Eh, den är sedan den som vi har gått igenom innan men vi ska titta, beräkna indextal för 2007 om basåret är 2004. Så Den här är basåret. Vi ska titta på 2004 som vi skulle dividera den med den. Så har vi 131 dividerat med 94. Så får vi 1,39. Okay. så det är 1,39 och det är 139 procent eller 139 bara för indextalet. Vi skriver inte eh, procenttecken. Hur stor var den procentuella prisförändringen från år 2007, 2004 till 2007? Okay. Hur stor är den procentuella? Så det har vi, det är 39% den har ökat från 100% Från 100% till 139% så den har ökat med 39% vilket index får år 2002, är 2010 om 2007 som är basår. Så det är inte den här som är basår nu, vi har flyttat här nu. Vi ska titta på 2010. Så vi dividerar, om vi dividerar 157, det här är vårt då och det är vårt nu. Så 157 600. 1600 dividerat med 131 000. Så har du 1,576 dividerat med 1310. Så får du 1,20. 1,20 men index är 120. Hur stor var den procentuella förändringen? From år 2007 till 2010 so vet vi att det är 20 So, Så det är den som index handlar om. Så jag hoppas att när du har uh, gjort det nu, uh, de exempel som finns i boken eller titta på den här genomgångarna, genomgången så kan du gå tillbaka till sidan 19 diho yung deborance yun yung nintesis mo nga til sugar 56 o saan bises til nesa yan nung gum hardest sa bro